Babacan. Kan du också filma mig nu? Jag har ställt in. Du behöver bara hålla den kameran. Bara hålla kameran. Så här. Och du behöver inte trycka någonting. Bara. Hallå, jag är här. Och här. Malin. Vill du säga någonting, Agge? Nej. Nej. Jag vill bara låtsas. Ja, om du har någonting i huvudet, säg. Mitt huvud finns en Okej. Du har ingenting? Nej. Okej. Mina ringar, Hussein. Och den mandarina.